Ja, hallå allihopa. Det är alltså vi som är Anna och Ida. En visduo ända ifrån Gammelby. Yes. Vi ska avsluta detta kalaset med att spela 4 låtar. Och det är väldigt roligt att få komma tillbaka till den här scenen och spela för er en sista gång här på Viscafet. Hola Mandola Band spelar en låt. Den här låten handlar om frihet och kamp. Ja, och den här sången är den är inspelad utav Hola Mandola Band och en gästartist som heter Karin Birribacken. Ja, och ja, nu ska vi köra den. Ja. Låten heter alltså Karins sång. Var vi födda fria att bruka det land som våra fäder hade ärvt. Det var nära till det vi visste var vårt. Här var ingen slav eller kor. Och det rätt till jorden vår möda gav var ej till salu ens för guld. Den som har vill ständigt ha mer, och det de inte kan få kan de oftast ha. Och ett lyckligt folk är olönsamt, det är så lite de vill ha. Så valet vi fick var klart som glas, vi måste vika en när vi för sista gången såg tillbaks var redan solen röd av rök. Och vi kom till de härskandes dal, där till och med ögonen var av sten. Och vi som var vana att hjälpa varann fick nu försök. Vinden är lång och kall, och det var som han vill. Här hjälpte det inte att isen smalt, men det var lika kallt för det. Men människans minne är långt, och människornas längtan kan ingen ta. Och den dagen ska komma när de som fördrev ska ställa bödlarna till svars. Då ska de inte längre tigga om något mer, de ska ta. Och de som sålt sitt fiendskap ska också få.